waiting for the battery to charge. Det är ju vågigt till och med. Byggd 1981. Seglad första gången 2024. Har ni aldrig seglat förut? Nej.
Odd Lindqvist i Stockholm som har ritat båtarna. Ja, därför är det helt. Ja. En 12 i skala 1-10. Nej. Men du behöver inte döpa om inte Vasa då. Nej. Jag är glad att det är skolsäkert. Ja. Ska vi se hela ut då?